Hej, idag ska jag göra, eller nu ska jag visa hur jag använder det här. Och det är ett choklad lip scrub. Och det gör man för att få mjuka och fina läppar. Och det är blandat av socker. Man tar 2 teskedar socker, 1 tesked typ chokladpulver och 1 tesked olivolja. Jag har bara tagit en sån här gammal leabuck som jag har tvättat ut väldigt ordentligt. Den brukar funka jättebra för mig. Sen så öppnar jag bara lite. Det är typ som ett pulver, lite så klätt. Och sen så tar man detta. Sen så skrubbar man det på läpparna. Jag tar en läpphalva eller vad man ska säga i taget. Nu är spelen på mig. Och sen tar man andra läpparna. Så. Och som blandare så använder jag en tops. Som på en sidan har jag tagit bort bomullen. Där är bomull kvar, där är bomullen. Sen låter jag bara att sitta på läpparna ett tag. Och med min tidigare ska jag hitta det. Det där jobbet. Nu behöver jag inte själva lip scrub med. Sen så tar jag bara en vanlig servett. Torkar bort det typ avslagen. Sen, så man ska få bort resten, så tar jag bara lite vanligt vatten med ytterst lite body lotion i, för det är typ, nej förlåt, detta är det utan body lotion. Och så använder man det. Jag har en sån här liten sprayflaska. Då känner man att läpparna blir mjukare, men de kan kännas ändå lite så torra. Och jag gillar att göra det på kvällen. Och jag använder åren. Sen så tar man bara på ett vanligt läppbalsam eller lipsmacker. Jag använder detta pink lipsmacker, vanilla sugar pink. Och bara ta det. Det var hela läpparna. När man vaknar i morgon bitti så känns läpparna väldigt sköna och mjuka. Så tar man bara lite vanligt läppbalsam eller om man ska ha läppstift eller läppglans. Det var det. Vi ses i nästa video. Jag kommer nu att göra en video till idag. Men i alla fall, vi ses då. Hej då!